Varmt välkommen till Borgholms slottsruin och till Ölandsoperans allra första konsert. Vår ambition, det är att leverera beroendeframkallande operaupplevelser. Det vill säga, när man som publik går härifrån, då ska man gå härifrån med en väldigt stark känsla att det här vill jag verkligen ha mer av. Det var en upplevelse utöver det jag hade väntat mig. Ölandsoperans premiärkväll, så är det dags att låta Borgholms slottsruin få lyfta likt ett gigantiskt rymdskepp uppåt framåt över det magiska allvaret med kärleken och musiken som bränsle. Mm.